Hej. Hej. Hej Aron. Hej. Cykla försiktigt. Ja, ja. Hej då. Hej då. Janina har varit hos dig nästan varje dag på sistone. Ja. Jag trodde du tyckte att hon var elak. Jo, men hon är inte alls som jag trodde. Hennes pappa är jättesträng. Inte undra på att hon är lite arg emellanåt. Okej. Okay. Ikväll kan jag komma och bygga samsam med dig. Vad bra! Vi får terminalen ännu på hälft. Nej, min är helt stör. Alltså, jag lyckas aldrig på fatta. Du var ju bra. Borde vi inte ha fixat det här nu? Vad är ni bråkade om? Nå, Amanda blev jätteledsen när de tog av sina bästismycken. Va? Vad är det att bråka om? Vi har lovat varandra att vi ska ha på dem hela lågstadiet. Hej. Hej. Vad tänkte ni göra på höstlovet? Vem bryr sig? Inget speciellt. Amanda, din telefon. Ja, ni får göra de här uppgifterna färdigt tills måndag, ni som inte är klara ännu. Sen får ni gå hem och leva era liv. Tack för idag. Tack för idag. Varsågod. Hur går det? Bra, tror jag. Jag sitter på en YouTube-kanal. Ah. Du är jättebra. Tack. Du kanske borde prata med dem. Nå, jag blev bara så ledsen. Mm. Men du har säkert rätt. Hej då. Hej då. Vi kan få skada. Vänta. Kolla vad Mila har på sin Insta. Va? Nä. Va? Vad har fått tag på den där? Det är ju Amandas bild. Hej, vet du mig? Hur kunde du? Du lovade att aldrig visa den här bilden till någon. Din idiot. Det var faktiskt en snäll.